allesammans och välkommen till en ny vlogg. Jag har bara varit ute med hunden lite grann och nu har jag duschat för att komma igång den här dagen. Igår så bestämde sig Fredrik har kommit hem. Ui! Så att idag kommer ni förhoppningsvis att se Fredrik lite grann. Igår så bestämde vi oss för att ta tag i våra liv lite och åka och köpa bland annat en grill, gräsklippare och så. Och de står i kartong i vårt garage. Och vi har också köpt utemöbler och lite annat smått och gott. Och det ska vi nu då fixa med idag. Men jag ska börja dagen med att åka till gynmottagningen på sjukhuset om en liten stund här. För att vi har pratat om det lite förbifarten i alla fall på Instagram. Att jag har tidigare haft cellförändringar. Och cellförändringar, alltså i livmodertappen. Där man, det som de tar prover på. Där man går på cellprov. Och det betyder att jag nu var tredje månad går och tar nya tester. Och det är alltid något. Så jag ska göra det idag. Nu där på morgonen. Så jag håller bara på att duscha lite. Eftersom någon ska gräva i hela härligheten så vill man ju vara lite extra fräsch så de slipper att hata sitt jobb. Och nu ska jag bara klä på mig. Jag ska smörja mig lite. Alltså ser ni? Ja, nu är det lite bättre, men ser ni vad torr jag är på läpparna? Efter resan till Frankrike och Lea så har det varit fruktansvärt. Kolla torr jag är. Och det är verkligen, det är inga, alltså vet jag har ju eksem och så. Det är inte dem, för att ni ser att det är liksom där sprickorna är, eller om man ska säga läpparna, där rynkorna är. Lovely. Jag ska åka till apoteket och köpa någonting. Ingenting funkar. Ja, ingen aning om det. Eller jo, det vet jag ju, men ingenting hjälper. Så är det så det är. Nu ska jag göra det med ordning. Så vi kan åka till sjukhuset. Fredrik, är ni med? Yes. Och det var länge sedan. Det var länge sedan. Det är många vloggar sedan du fick vara med senast. Ja, det är det. Hur känns det att vara hemma? Det är jätteskönt att vara hemma. Vad bra. Du mår inte så bra dock. Vill du berätta för kameran varför du inte är så pigg? Jag har tagit ut en tand. Ja. Och det är för att jag hade en spricka i käkbenet. Ja. Och så du har haft en infektion? Infektion. Infektion. Ja. En infektion i käken. Och det har Fredrik haft problem med lite från och till. Sen innan vi flyttade gott och väl. Ja. Jag kommer inte ihåg när det var första gången du ajade om det. Men första gången jag ajade om det så var det typ i oktober, september förra året. Men det var inte från januari som tandläkarna hittade vad det var. Var det innan Thailand till och med? Ja, det var det. Hur som helst så är det väldigt synd att Fredrik har ett stort gapande hål i munnen. Men du ska ju till tandläkaren känna och bara kolla så att det har läkt ihop fint. Ja. Men du har ont och är lite grinig. Ja. Alltså karar och deras sjukdomar, hörni. Jag har inte sovit så bra i natt. Eller natten till igår. Nu. Eller natten lätt. Innan det. Men ändå i alla fall så är han uppe med mig. Och kör mig till gynekologen. Ja. Det är ju bra. Snällt och så. Nu ska vi åka dit. Jaha, nu står jag i hissen igen. Jag har gjort mitt cellprov. Det tog 2 minuter som det ska göra. Supertrevlig barnmorska. Ta era cellprov hörni. Det är så viktigt. Alltså jag säger det verkligen. Gör det bara. Nu ska jag gå fortsätta min dag med Fredrik. Jag säger att jag glömde visa, men vi var här inne på Folkpool. Vad köpte vi på Folkpool för Rick? En robotdammsugare. Alltså är vi gjorda utav pengar undrar jag nu. Är du det? Nej. Snälla rara. Jag blir mörkrädd. Alltså vi skulle bara ta, bara, vi behövde en kemikalie till poolen. Och vi har ju velat ha en robotdammsugare på grund av lata. Vi har ingen annan ursäkt. Hinner vi ta hundmaten också? Ja, det hinner vi. Ja. Nej, men vi har ingen annan ursäkt än lata, eller? Smidighet. Lata, okej. Okay. Fredrik kan kalla det vad han vill. Hur som helst så, här köpte vi en poolrobot. De hade en poolrobot som han tyckte verkade väl bra. Han hade ärligt talat inte testat den inne på folkpoolen, för den var så ny. Men de hade den på kampanj nu i maj. Så vi sa det, fan det får vi ju kör. Vi kör. Så nu har vi en poolrobot. Kols. Jag testar i eftermiddag. Det är mycket som du ska testa till eftermiddag. Jag vet. Grillen. Vi ska fixa ut möblerna. Det är poolroboten så. Men det är bra, då tar vi hundmat här på en gång. Very nice. Okej, okay, så vi tänkte att vi skulle gå in på Arken Zoo och köpa hundmaten till Harley som nästan är slut. Jag bara, behöver vi en vagn? Nej, Fredrik tog en vagn. Det var öppnat först 10 och klockan är bara 9:30. Så vi ska gå in på Maxi bara här och handla lite mat. Marcusson har fått någon typ av, jag vet inte. Köper ni? Ja.
Jag bara, sen vi flyttade in har jag inte velat köpa någonting. Ingenting har känts på ingenting. Nu bara, den är bra, den tar vi. Den är bra. Våra livsbesparingar bara. Och kolla vad magasin hittar det här då. En wine cooler. Och Hansson. Vi ska göra 30-årsfest och inflyttningsfest. Jag är inte ens säker på, eller jag tror att det kanske har hänt när ni får den här vloggen. Men den är perfekt i plugg. Ja, så här alltså. Det finns två storlekar, men kolla den här. Nu har jag startat Teams. Om 2 minuter så ska vi börja hoppa in i dagens första möte. Här är Matilda. Säg hej till vloggen, Matildis. Vi har haft, vi har haft möte här nu precis med ett kommande samarbete, ett långt. Så nu är bara, har vi pratat klart. Är det någonting som det här huset har, förutom larm och videokameror och you name it, så är det låsta dörrar alltså. När man ska komma ut någonstans så behöver man 762 olika. Och här är lås. Inte fan vet jag hur man kommer ut i 5% av dem ens eller. Ja, jag ska försöka ta mig ut här i alla fall nu. Så att jag kan bära in mina nya utemöbler. Inte fan vet jag. Så. Här ute står utemöblerna. Okej. Vad kallt ute. Jag ska gå och hämta en kniv. Det börjar regna nu. Jag har plockat ur allting ur den här och ställt på innergården. Eller vinterträdgården eller vad man nu vill kalla det. Och nu ska jag öppna den här som jag köpte på Maxi. Party cooler. Och jag tänkte jag skulle bara få bort allt skräp och bära den på insidan. Så jag lägger allt annat skräp här i. Så vi slipper stå ute i regnet. Men alltså det småregnar bara lite. Det ser faktiskt inte alls dåligt ut. Det ser inte ut som att det kommer regna så mycket heller, men det är så det är. Fan vad kul. Med så mycket saker. Här ser du. Ah! Nice. Kolla! Så nice. Är du nyfiken alldeles? Så här ser den alltså ut. Jag kan ta bort det sista när vi kommer in på insidan. Hej du! Hej! Alltså, jag hatar att bygga saker. Och det är allt jag ska göra idag. Så förvänta er en svordom och 2 svordomar och 15. Och en hund som inte vill låta sin mamma vara fri. Husse kommer snart hem. Jag, han har varit hos tandläkaren, han hade så alltså som sagt Fredrik har dragit ut han och haft en jätteinfektion där, han hade så ont och han bara, jag ska inte ha så här ont. Och då sa jag, men åk till tandläkaren då, lilla grisen. Och då givetvis så var infektionen värre. Så. Oj, förlåt, jag har inte meningen att slå på dig. Förlåt. Så Fredrik kommer inte kunna hjälpa till med något idag. Så ni kommer få se mig balla upp på saker. Och har liksom inte hjälpt till alls som ni ser. Det slutade för övrigt att regna direkt. Så jag fortsätter så länge. Nu har jag fått fast en del på soffan. Men nu behöver du hoppa bort. Jag hoppas du. Så hoppa. Mycket bra. Det ramlade av en sån här. Alltså den som ska göra att den där delen sitter uppe. Har ramlat av. Så jag får se om jag får ihop den här jäveln nu. Jag hatar Bauhaus redan. Jag ska aldrig mer bygga ihop någonting. I hela mitt liv. Man bara ramlade av. Alltså den var typ redan av. Jag bara petade på den så bara föll den av. Jag sitter här på marken och skruvar som en jävla idiot. Men nu är jag på sista skruven. Jag har hållit på i typ en timme. Det tog inte så lång tid som jag trodde att det skulle, men jag har bara fått 7 eller 8 psykbryt ungefär. Så det är bra. Jag har inte bett Fredrik att varken brinna eller fara åt helvete än. Så jag tycker att det är en vinst ändå. Men ska få se hur den... Aj jävla, du vet vad jag håller på med de här jävla skruvarna. Ska ni få se hur det blir när det är färdigt. Fredrik hjälpte mig att vända upp den här. Kolla vad jag har byggt. Jag händig och så. Nu ska jag ta alla, vad heter det? Kuddar där inne och lägga här på.
Om ni undrar varför det ligger en stege här förresten, så vi har ju solceller här uppe. De började fan läcka häromdagen. Så vi ska kolla klart det. Men vi ska kolla med dolda felförsäkringen först för huset. Harley kommer inte alls gilla att ligga här ute eller. Det är ju liksom utomhus. Det blåser typ ingenting. Harley ligger redan och gottar sig. Jag bara in bordet också nu som har en egen kartong till det här sättet. Och ska... Åh, tycker du om den? Och ska bygga ihop även bordet liksom. Jaha, så här blev det alltså då. I made this myself. Så om jag någonsin vloggar och berättar att den här har fallit isär hörni, då är det 100% för att jag har byggt den själv. Tycker du om din plats här lite in? Det tror jag det. Så duktig man kan vara. Nu ska jag gå och kolla och gå för husse. Här gick ut och skulle starta våra nya gräsklippare. Jag älskar också att igår när vi skulle åka handla, då var målet gräsklippare. Nu är vi på mindre än ett dygn. Vi har nya möbler här. Alltså som jag har väntat. Så jag kan använda det här hålet. Gräsklippare, poolrobot. Jag orkar inte ens tänka. Åh herregud. Jag får sån ångest. Men alltså jag har ju väntat på att Fredrik ska komma hem. Så jag kan få dra igång på riktigt här. Okej, vi har stött på ett problem. Och det är tydligen att... vad var problemet älskling? Vi har inte ett enda eluttag i hela trädgården. Nej, så det är svårt att sätta i, vad heter det, i framsidan heller? Nej, framsidan har jag inte kollat. Det kan du ju kolla, nej det var, skulle det vara någonstans i och för sig. Så vi kan sätta upp gräsklippan? Nej. Så är det, men nu dör nästan min kamera så jag sätter på laddning lite. Medan jag gör i ordning lite lunch till mig då. Ska du inte ha då älskling? Nej, jag ska inte ha den. Nej, han får jävla ont i munnen. Men du dricker väl någon yoghurt eller något? Jag har lagt lite yoghurt. Då går jag och äter kycklingen då. Jag ska, vi köpte en hel grillad kyckling på Maxi förut. Sen ska jag rensa den och äta en liten kycklingsallad tänkte jag. Sen ska jag fortsätta och göra i ordning här. Ni står på laddning här i köket nu. Jag gjorde mig en sallad. Det är sallad, paprika, gurka, rödlök, fetaost och grillad kyckling. Bara uppkubbad här. Och sen gjorde Fredrik med en vinaigrett. Med, vi fick ut av våra kompisar igår. Det här, det är ölens rapsolja och sen är det jordgubbsvinäger. Och så jäkla spännande grej. Så jag, Fredrik gjorde en vinägrett. Med det och salt och peppar och så. Som jag ska ösa på toppen. Nu sätter jag mig och käkar medan ni laddar. Sen så behövde Fredrik någon el. Eller vad det var det el du behövde? Nere på stan igen. Och då ska jag väl handla lite mer. Brist på bättre. Nej men, nu är nästa steg mörkläggningsgardiner. Det är nästa steg vi behöver. Fredrik håller på och sätter upp våran flagga. Yes. Which one did we pick? The pride one. The pride one, LGBTQ. Flaggan. Sveriges flagga kändes lite för, inte oss riktigt. Eller hur älskling? Absolut. Vi är på Ikea, vi har redan fyllt en hel jävla vagn där borta. Alltså fattar ni att vi har handlat innan den här vloggen typ, så har vi typ inte handlat någonting. Förutom de möblerna som vi köpte på second hand. Gud vilken fin. Innan vi flyttar in. Jag letar efter lite saker, lite gardiner här. Oh, som jag vill ha. Jag vet vilka färger jag vill ha i mitt vardagsrum. Jag har inte tittat på Ikea innan så nu tittar jag. Eller vårat vardagsrum för övrigt. Tittar jag på det medan Sverige kan då väljer ut rätt storlek på rullgardiner. För vi har inte haft någon mörkläggning. Snälla, jag har inte sovit längre än 6:30 på morgonen. Sen vi flyttade in. Jag får ju psykos. Nej, okej, det fick jag inte. Men jag är trött, okej. Jag vill sova. Jag vet inte, det fanns inga... Jag ska gå och titta på lite gardin. Okej. Fredrik har fyllt sin korg med potta. Ska du skaffa barn, älskling? Nej. Vi har en potta och en pall.
ungarna när de är här, de släpar med sig halva kalibret varje gång de kommer. Så vi tänkte att vi skulle underlätta lite. Och sen så, nej, vi ska gå här. Vi ska gå förbi mattor. Nu, och Fredrik har du valt rullgardiner. Jag tänker att det är en 50-50 chans att det blir rätt, eller? Ja. Tycker du att det är lätt mot dig då? Ja. Men nej. Det är inte ont här. Nej. Jag är väl aldrig elak. Ta tillbaka. Nej, då. Ta tillbaka och gör det. Okej, här är en matta. Den heter skriftspråk. Som vi tyckte var fin. Vad tyckte du, älskling? Jag tyckte den var jättefin. Mm. Jag ska se lite. Tycker ni att den var fin? Den har lite så här earthy. Ni får titta på den på hemsidan. Eller jag kan klippa in en bild här kanske. Men den heter i alla fall skriftspråk. Och den finns också typ i en brunare ton. Men den gröna var ju väldigt fin. Och jag vill ju, jag tycker att det är grönt. Och den här aprikosa som vi har på lamporna i vardagsrummet. Att det är väldigt fint ihop. Så kanske att det skulle funka ihop. Jag måste nog hem och titta lite. Jag tog en bild på den ordentligt. Men jag tyckte den var fin ändå. Nu äter Fredrik en liten glass. Fredrik fick ju då ordination från tandläkaren i morse att han inte skulle äta någon. Jag vet inte om jag sa det innan, men han ska inte äta någon fast föda. Nej. Utan bara vätska. Och där inne fattar ju glass såklart, eller hur? Skonkost, sa han egentligen. Skonkost. Det är kokt fisk och ris. Nej, fast jag är inte ris. Nej, men skonkost är typ det. Ja. Det är det vi äter till hunden när han är dålig i kistan. Nej, så Fredrik hade en liten blodsockerdipp. Det har nog jag också för att jag... Jag är lite hängetrött nu. Men jag har varit igång den här dagen, det är inte så konstigt kanske. Vad är klockan nu? Kanske 15 eller? Något sånt. Ja. Vi köpte i alla fall en hel vagn här på Ikea. Very nice. Fredrik släppte mig in på Rusta nu. Och han skulle åka och köpa lite elsladdar och så. Gud vad mycket fint de har här. Kolla lite på denna. Okej. Lord have mercy. Jag köpte ju då gardiner inne på Ikea. Jag vet inte om ni såg det, men det gjorde vi. Tillsammans med allt annat vi skulle ha där inne. Mörkläggningsgardiner och så. Men nu ska jag bara gå runt här och småhandla lite i alla fall. Medan Fredrik och köpa sladdar. Jag kände inte för att följa med dit. Jag ska titta på mattor också. Vi har ju våran vardagsrumsmatta. Som jag älskar. En av mina favoritsaker i hela vårt hem. Är ju härifrån. Jag skulle vilja ha något lite mer färgglatt. Det är den här som vi har i vardagsrummet. Kinta. Den är jättefin tycker jag. Vad säger du, Harley? Är du hemma nu? Här har vi då handlat. Du får börja ta grejer om du vill, älskling. Vi har handlat gardiner. Allt möjligt på Ikea. Och jag har handlat. Ja, för jag var så jävla trött på Ikea för ett år sedan. När vi flyttade in lägenheten. Ja. Fy fan, kom här Ali, du får inte gå ut på vägen. Ja, shit alltså. Och sen här har vi köpt sen ni. En portable speaker och en tvättkorg. Först och främst så köpte vi en pall och en potta som ni står på. Och det är till våra vänners barn och syskonbarn. Servetter har jag köpt här på Ikea. Kökshanddukar för att alltså jag vet inte vart de har tagit vägen i flytten. Nu har jag letat i 8 veckor, jag vet inte var de är. Vi har en ny sån här. Kolla, det är en broccoli. Grytvanten, jag har inte heller haft någon. Tillsedd barn, vi pratade om tidigare också. Köpte vi lite såna här plastbestick, ni vet. Skålar och... Åh! Muggar. Som de kan hålla i. Vi har tydligen bara jättetunga glas. En vattenkanna tänkte jag säga. En kaffe... Ja... Termos. Yes. Och... Jag köpte då gardiner i den här, ni kommer få se sen, jag ska byta ut dem uppe i vardagsrummet. Till de här lite varma, gröna, härliga. Åh oh shit. Kanske skulle jag köpt sådana där krokar ändå, insåg jag nu. Ah ja, det är det dess. Det köpte vi på Ikea. Sen här så fick jag ett paket faktiskt ifrån, jag var hämtade 2 paket också. Jag fick ett paket här ifrån Kix. Och med en hel massa grejer ifrån Benefit. Tydligen så kommer Benefit komma till Kix. Hur roligt som helst. Alltså så jävla roligt. Så det fick jag också lite grejer. Det hämtade jag ut nu då. Sen så köpte vi den här. Det här är en JBL. I don't know man. Men det är en portabel högtalare. Vi har pratat om det tidigare eller sådär. Men nu när vi ska ha 30-årsfesten i helgen så måste vi kunna ha med oss musik och så ut också. Till, för vi ska ha tält typ i helgen. Och ja,
Det här är då alltså en bärbar högtalare, inte fan vet jag. Fredrik valde den. Sen så köpte jag en det här är en tvättkorg. För att vi behöver ha en tvättkorg på övervåningen så att vi kan bära ner tvätten till tvättstugan. Och det köpte jag på Rusta. Och sen de här har jag kikat in på nätet. Alltså du vet, eftersom vi har pool där inne får det inte vara några glas. För om det handlar glas i poolen så kan vi typ aldrig få rent det. Så det här är plast. Jag kan ta ut dem och visa. Det här är alltså plast, hårdplast. Champagneglas eller vad man ska säga i färg. Och ska vi se. Sådana här lite med dryckesglas som vi då kan ha i poolen liksom. Så det har jag köpt 8 utav varje, de här två. Så det köpte vi. Och på Rusta köpte jag också, det sista jag köpte det var lite sådana här påsklämmor. Det var inget annat va? En polypåse, men den orkar jag inte sträcka mig efter. Och sen så fick jag också ett paket här. Ifrån, som jag hämtade ut. Ifrån Barking. Och det är inget jag har beställt själv utan jag har fått. Men jag måste ha något vasst för att öppna den. Vänta, ge mig en sekund. Okej, jag har lyckats få upp mitt paket och här så står det en liten lapp att jag och Fredrik och Harley har fått en liten inflyttningspresent från detta fantastiska, nu ska vi se det här. Okej, först har vi fått delikatess kakaodoppat tunnbröd har vi fått. Okej, jag gillar redan det här budet. Vet ni vad? Låt mig öppna dem så ska jag visa. Jag tog för övrigt fram en kolaburk och hällde kola över hela, över allt nytt jag köpte. Alltså trött mig själv. Det här var det jag fick. Det är alltså deras, alltså jag älskar en smaksatt kaffe. Vanilj, karamell, hasselnöt och Irish cream, kaffe, sirap typ. Och min absoluta favorit SodaStream smak, det är deras Sodamer. Det är typ som Trocadero. Den är svingod. Och vart köper man de här då? Alltså vi har alltid köpt dem tidigare på GKs. Jag är helt övertygad om att de finns att köpa på en andra. Men jag älskar de här. De är mycket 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 godare än SodaStreams egna till och med. Så tack snälla. Nu ska jag plocka upp allt det här på sin plats. Men först ska jag gå i min hund. Hej mamma gubbi gubbi. Du har blivit så grå och harlig. Oh my god, det ser ut som en gammal gubbe nu. Okej, under tiden nu som ni har laddat lite igen så har jag ställt undan allting ute på vinterträdgården eller atriumet eller mitten uteplatsen. Så där har vi ställt i ordning, det ser bra ut. Här har jag plockat alla grejerna, jag har också testspelat min eller våra nya högtalare. Jävlar vad högt den kan gå om man vill det. Så här har jag plockat undan alla grejerna och så nu. Sen så har jag plockat i ordning här inne. Det här är alltså poolrummet då. Alltså jag lät bli att plocka undan ringarna och det, för det lär vi använda. Och jag har ställt den nya lilla winecoolen här. Eller vad heter det? Drickeskylan. Jag har plockat undan typ här och så. Jag ska dammsuga lite här snart för jag har dragit in massa gräs när jag har gått det här hållet. Liksom, vad ska man säga, när jag har gått det här hållet ut. Och Fredrik håller på ute. Och han håller på för fullt. Nu ska vi se här. Han är här. Åh, håller du på med gräsklippar nu? Ja. Okej. Okay. Starta with the grass clips. Det behövs ju som ni ser verkligen här. Här har vi tänkt då hela den här. Eller har vi tänkt att tältet ska vara här? Det har vi va? Ja. I, på 30-årsfesten då. Så det är vad vi håller på med nu. Så får du kolla på with the grass clips. Yes. Vill du ha lite hjälp? No, thank you. No thank you, no helps. Och Holly supervises. Okej, så här kommer de alltså att bli. De är lite rynkiga nu, men där ser ni alltså färgerna som vi har valt för vardagsrummet. Så var det innan, och så är det nu. Som ni ser är de dock lite rynkiga, jag ska visa ett bra hack. Okej, jag hatar att stryka saker. Vi äger ett strykjärn, jag har också en steamer. Aldrig använt någonstans, men de är lite krisade för att de har varit i förpackningen. Och det här är Goals, det här är från märket Lenore. Och deras crease releaser, så det man gör nu då. Jag får börja med att dra ut den här då. Sen så sprider man den här över tyget.
Och sen när den här har gjort sitt, då är de här raka och fina. No more creases. Sen måste jag också ta, jag ska ta en plattång sen, men det gör jag en annan dag. Längst upp här, vänta, jag ska visa er. Längst upp här så ser ni att för det första så saknas det några såna här små grejer som man sätter liksom i den här skenan. Och då kommer det bli lite finare. Och sen ska jag ta en plattång och platta till dem längst upp. Men jag har liksom inte tid för det idag och jag har inte allting. Så nu får de bara vara där tills de har torkat. Sen kommer de vara helt krisfria. Fredrik sa att jag skulle komma ut för att det hade hänt något. Oh my god, den rör sig! Nu utforskar den området. För att lära sig vart han ska då? Ja. Den har klickat lite grann där framme, men... Wow! Vad gör den nu då? Nu varnar den för att den ska börja klippa. Så, nu snurrar knivarna. Oh my god. Låter typ ingenting. Vad ska vi döpa den till då? Betty? Nej, vi kan inte det när ungarna heter Betty förresten. Oh my god, it's so cool. Är den där gröna grejen i backen, är det... Det är så att den ska känna av att det är en där. Då kan den korsa vägen där. Och sätta klippa på den sidan. Okej, okay, så han fattar att det inte är något däremellan, ja, men att han ändå ska fortsätta. Ja. Okej. Okay. Ja, nej, den första gardinjäveln blev ju jävligt bra. Den här hänger här som ett, jag vet inte vad, för att jag har fått psykbryt. Men vilken dag det har varit. Klockan är typ 8 nu. Och jag tror faktiskt att jag ska avsluta vloggen här för att, alltså jag har varit igång oavbrutet sedan i morse. Och jag orkar inte prata mer längre. Mitt pratbatteri är slut nu. Stackars Fredrik är också helt slut. Han har i alla fall fått igång gräsklippar som ni såg. Han var ute lite till och han sa att nu gick den och heter det, laddade. Så kommer den köra igång sen. Jag ska göra klart den här gardin-grejen då. Det är en längd kvar här. Och sen har jag egentligen en längd då här på den här sidan. Vänta, jag ska visa. Jag vet inte vad jag ska hålla riktigt. Ja, men du vet den här som är vid... Här liksom, fönstret, vad heter det? Oh, uteplatsen. Jag kan inte prata. Och det är det jag ska göra. Sen ska jag bara städa undan lite här. Allt som jag har dragit fram här. Jag satte också upp de gardinerna som har varit här. Har jag satt upp ute i våran hall. Och en av de andra ska jag sätta upp i... ett av gästrummen kanske. Jag vet inte, jag hade riktigt tänkt på det. Det kommer bli så bra här inne. Det kommer bli så fint med den här typ aprikosfärgade och det här gröna. Tänker en lite färg på matta, lite mer på väggarna. Det känns redan mycket mer oss. Verkligen. Så jag får tacka så mycket för att ni hängde med i dagens vlogg, hörni. Jag kommer säkert att vlogga någonting mer den här veckan. Annars får ni väl se det lite så här pö om pö. Jag är övertygad om att vi kommer fixa lite mer här framöver. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör ju vanligtvis skönhetscontent året runt. Men jag vloggar också en hel del, speciellt nu sen vi flyttade till hus. Hoppas att ni hänger med, så syns vi snart.